Bed, stay in bed. The feeling of your skin locked in my head. Smoke, smoke me broke. I don't care, I'm down for what you want. Day drunk into the night. Wanna keep it here, cause you dry my tears. Yeah, summer love in a fight. How it is for us, and it's all because. Now if we're talking body, you got a perfect one, so put it on me. Swear it would take you long if you love me right. We fuck for life, on and on and on. Now if we're talking body, you got a perfect one, so put it on me. Swear it would take you long if you love me right. We fuck for life, on and on and on. On. Now if we talk. William Strid, Talking Body. Varsågod, Nicky. William, när jag fick höra att du ska göra den här låten och med dansare måste jag säga att jag blev lite fundersam. Men jag tycker att du gör det väldigt snyggt och du är framförallt väldigt cool på scenen. Dansarna kommer på ett naturligt sätt in i ditt nummer och inte på något sätt tar din uppmärksamhet. Och det är det som är utmaningen. Du har inte gjort det här innan. Så jag är imponerad. Snyggt. Bra! Det stämmer. Det stämmer verkligen. Du har verkligen lyft dig i hatten, i kragen. Men jag tycker ändå att det här är... Vad betyder det där ljudet? Det där ljudet betyder att det inte... No! Jag kan förklara mycket bättre. Ja, tack. Nej, vad var det som inte funkade? Nej, för riktigt. Nej, för riktigt. Vill du prata? Nej, men seriöst. Du gjorde en helt ny uppgift, hade dansare på scenen. Du höll det, du gjorde dina steg, du sjönk skitbra. Jag tycker du ska ha stor applåd. Men Kirsti, snabbt och kort, vad är... Alltså det är svårt att säga för du är så jävla underbar. Men om vi ska vara ärliga här, du sjunger mestadels ganska surt, det är inte på rätt. Och jag, alltså, även om det är ett steg framåt så är det lite sen i leken. Ja, okej. Tack så jättemycket. Gå ner och prata med Per om det här.